på er! Idag ska jag visa er hur man bakar en New York cheesecake. Precis som namnet antyder så kommer New York cheesecake ursprungligen från USA. Och det som gör en New York cheesecake till en New York cheesecake är inte bara det att den är bakad. Den måste ha rätt konsistens och smak. För en New York cheesecake är känd för sin krämiga konsistens och ljuvliga vaniljsmak. Och hur man åstadkommer en sån cheesecake, det kommer jag att visa er hur man gör idag. Och det du behöver är digestivkex, smör, färskost, florsocker, ägg, vetemjöl, salt, yoghurt och vaniljpasta. Och det jag börjar med, det är själva botten, och till den behöver man smälta smöret och mixa kexen riktigt finsmuligt. Heter det så? Men det ska vara ett riktigt fint smul så att vi får en stabil botten till våran cheesecake. Jag använder en matberedare för att mixa mina kex eftersom att det är så himla smidigt. Men har du inte en matberedare kan du antingen använda dig av en stavmixer eller helt enkelt bara lägga alla kex i en sån här ziplockbag. Stänga den ordentligt och sen banka för glatta livet med typ en kavel eller en hammare eller vad som helst. Det viktigaste är inte hur man mixar de här kexen, det viktigaste är att de blir riktigt mixade ordentligt. Det ska inte vara några stora bitar alls. Så där. Bort med kniven, för nu ska vi smälta smöret och röra ner det med en sked. Och då vill vi inte att knivarna ska vara i vägen. Nu när smöret är smält så är det bara att hälla ner det här i matberedaren och röra om ordentligt så att alla kex blir blöta av smöret, så att det blir en formbar kexmassa. För då kommer vi att kunna packa den här kexmassan riktigt tätt i botten på våran form, som gör att man enkelt kan lossa sin cheesecake ur formen och skära fina bitar. Nu är det bara att hälla ner den här kexmassan och trycka ut den i botten på den här springformen som jag redan har fodrat med bakplåtspapper. Jag har visat det här så många gånger så jag tänkte att jag skippar det den här gången. Men om du vill se hur jag gör så kan du kika in min kladdkakevideo. Jag lägger en länk här någonstans för där visar jag precis hur jag gör. Så jag bara häller ner den här kexmassan i formen och sen använder jag baksidan av min sked för att trycka ut den och packa den riktigt tätt. Sådär, nu är jag nöjd med min botten och den kommer jag att förgrädda i mitten av ugnen på 175 grader över- och undervärme i ungefär 10 minuter. Och vet ni vad det bästa är? Det är typ den tiden som det tar att förbereda själva fyllningen, för den ska vi ha i efter det att botten har förgräddats. Ett av tipsen som jag har för att få en riktigt krämig och god bakad cheesecake-fyllning, det är att inte använda elvisp. Använd en ballongvisp, för vi vill inte ha någon luft i våran smet. För då kommer dels fyllningen att gå åt det mer smuliga hållet, men det finns också risk för att den spricker upp. Och det jag börjar med, det är att ta i färsk ost och florsocker. Sen bara rör man ihop det här riktigt krämigt med ballongvispen. Och eftersom att vi använder florsocker istället för strösocker så kommer florsockret liksom att smälta i själva färskosten och hjälpa till med den här härliga krämigheten. Så det är ett tips att använda florsocker istället för strösocker. Så där, nu har vi en krämig och klumpfri färskostblandning. Och det som vi ska göra nu, det är att ta i ett ägg i taget och blanda mellan varje ägg. Men det som är avgörande i det här steget, det är också att inte röra om för mycket. Utan rör bara ihop tills dess att ägget har blandats in i smeten och sen stannar du. För annars finns det också risk för att cheesecaken spricker upp. Så där,
i med nästa ägg. Och försök att inte lyfta så mycket på själva ballongvispen när du rör om. För när du lyfter så jobbar du liksom in luft i smeten, och det är det vi inte vill ha. Alltså jag är så trött i min arm. Och nu är det bara att ha i resten av ingredienserna. Yoghurt. Det går också bra med gräddfil eller filmjölk. Det viktigaste är att det är i rinnande konsistens. Vetemjöl. Lite salt. Och vaniljpasta. Som jag sa tidigare så är ju vaniljsmaken väldigt viktig för en New York cheesecake. Men det kan vara lite svårt med vaniljsång och ganska dyrt också. Det jag använder istället är vaniljpasta. Och vad det egentligen är egentligen en produkt som man köper på burk. Som består av vaniljsång och vaniljfrön, men i en sockerlag. Och det som är bra med det är att dels så får man ut väldigt mycket vanilj för en liten mängd. En tesked vaniljpasta motsvarar typ en hel stång med frön och allting. Men det som också är bra är att man kan ha i typ hur mycket som helst, men fyllningen kommer aldrig att bli grådassig. För ni som har testat att ha i vanligt vaniljpulver i till exempel en vaniljkräm eller vaniljcheesecake, ni vet nog om att om man går lite för långt så kan det få en liten grå färg. Det händer inte med vaniljpastan. Istället ser man bara alla de här härliga vaniljfröna. Och sen är det bara att röra ihop det här till en jämn smet. Vill man så kan man även smaksätta med rivet citronskal. Man kan ha i choklad om man vill. Eller någon annan krydda eller vad som helst. Här kan man egentligen smaksätta hur mycket man vill. Nu är cheesecake-smeten klar. Den är krämig. Den är jämn. Den är klumpfri med massa härliga svarta vaniljfrön i. Och det som återstår nu, det är helt enkelt bara att hälla upp smeten i formen och förbereda den för gräddning. Nu har cheesecake-botten fått lite färg med förgräddningen. Och nu häller man bara upp cheesecake-smeten i själva formen. Och när det kommer till själva gräddningen, när man väl har på cheesecake-fyllningen, så finns det lite saker man kan tänka på för att få en krämig konsistens utan att den blir smulig och utan att cheesecaken spricker upp. Och det är dels att ha väldigt låg värme och grädda den under lång tid, så att den får tid på sig att sätta sig utan att den spricker upp. Men det finns ett annat litet knep som man kan göra för att få en riktigt härlig konsistens på sin cheesecake. Och det är att ha en djup plåt med vatten längst ner i ugnen. För den här ångan som bildas av vattnet i plåten kommer att sakta men säkert stiga upp till cheesecaken och tillaga den på ett väldigt bra och försiktigt sätt. Och det är det som cheesecaken behöver. Den behöver omtanke, varsamhet, att man inte går på med liksom för hög värme eller för starka medel. Utan låg värme, lång tid och sen lite ånga för att omfamna den här konsistensen. Jag brukar bara skaka till och försiktigt slå formen mot bänken. Bara så att toppen slätas ut. Sen brukar inte jag tycka att det gör lite om något mönster syns. Men bara så att den utjämnar sig lite grann. Man kan gå in med en sked eller liknande, men det brukar inte göra mig så mycket. Nu ska jag grädda cheesecaken i mitten av ugnen på 125 grader i ungefär en timme. Med en djup plåt med vatten längst ner i ugnen. Sen ska den få sätta sig ordentligt i kylskåpet och svalna helt och hållet innan jag tar ut den ur formen och serverar med en hallonsås. Som jag tänkte passa på att visa er hur man gör väldigt enkelt och snabbt medan den här godingen står i ugnen. Och till min New York cheesecake så föredrar jag att antingen servera färska bär till, såsom hallon eller blåbär som är syrliga och bryter av sötman i cheesecaken på ett bra sätt. Eller en bärkompott. Alltså egentligen bara ett snyggare ord för en tjockare bärsås. Och idag kommer jag att göra den här bärkompotten på hallon. Men du kan egentligen välja vilka bär du vill. Och det som man behöver för att göra min syrliga hallonkompott är hallon, vatten, strösocker, citron och agar-agarpulver. Agar-agarpulver är ett växtbaserat alternativ till gelatinpulver. Och det utvinns från grönalger. Och det är det som kommer att hjälpa oss att göra den här bärkompotten fyllig och lite tjock. Så att den inte bara rinner av cheesecaken i en enda röra. Utan faktiskt håller sig kvar på den biten som man serverar bärkompotten till. Och den här bärkompotten är superenkel att göra. Man bara har ner allting i en kastrull. Kokar upp till sockerkristallerna har smält. Låter svalna i en skål.
Och sen är den redo att serveras till vår härliga cheesecake. Självklart har man inte i citronen på en gång. Utan den vill man ha saften ifrån. Inget skal. Och för att få ut så mycket saft som möjligt så brukar jag faktiskt kavla citronen lite mot bänken. Innan jag skär upp den och pressar ner citronsaften. Då får man ut mesta möjliga mängd citronsaft ur citronen. Ni ser, det är så enkelt att bara få ut allting. Och jag brukar faktiskt pressa ut citronsaften först. För då är det lättare att plocka upp kärnor, om det blir några sådana, när man pressar citronen. Och är precis som jag lat och inte orkar använda citronpress eller citruspress. För att det då innebär mer disk och jag hatar att diska. Och sen är det bara att ta i resten av ingredienserna. Agar-agarpulver. Frysta hallon. Det går bra med färska också om man har det. Strösocker och lite vatten. Gör man en sån här bärkompott av bär som innehåller lite mer vätska, såsom jordgubbar. Men då kan man faktiskt skippa vattnet eftersom att jordgubbar innehåller mer vätska än vad hallon gör. Men nu ska jag ställa det här på spisen och låta det koka upp på ganska hög värme. Och så fort den börjar koka, då sänker jag till medelvärme och rör om hela tiden tills sockerkristallerna har smält. Min New York cheesecake klar och redo att serveras. Jag har toppat med min härliga hallonkompott och cheesecaken, den har fått stå i flera timmar för att sätta sig och verkligen svalna helt och hållet. Receptet, det hittar du som vanligt en länk till nere i beskrivningen under videon. Och glöm inte att gilla och kommentera den här videon så blir jag superglad och tacksam. Och prenumerera så missar du inga kommande videos. Ha det så jättebra och njut av New York cheesecake. Hejdå!